Hej och välkomna till dagens otroligt viktiga intervju. Vi har två väldigt speciella personer här från en förening som heter Vi kämpar för våra barn. Det här kommer vara förmodligen någonting av det viktigaste som du hör någonsin, och det kommer vara jättemycket obekvämt, jättemycket som kanske kräver någonting av dig som tittare, och det här är jättebra. Så en otroligt viktig intervju. Jag är jättetacksam att få ha er här idag. Jag vet att det är ju svårt att få till sådana här samtal. Jag bara tänker på era sociala medier. Jag följer era sociala medier mycket. Alltså jag ser varje dag. Och varenda gång är det som att någon ger mig sån här spark rakt i solaplexus när jag ser de saker och de fall som ni tar upp. Så välkomna Anna och Josefin från föreningen Vi kämpar för våra barn. Det är en ära att ha er här. Tack så jättemycket Aida, och tack för att vi får vara med. Tack för att du lyfter det här viktiga samtalet. Ja, vi kommer ha mycket, mycket, mycket viktigt som sägs här idag. Så du som lyssnar, jag föreslår bara gå ut på en lång promenad och lyssna på det här i lurarna. Vad du än behöver för att lyssna på hela intervjun. Så låt oss börja med en viktig aspekt i det här. Vi visar inte er i bild idag. Vill ni berätta lite kort om anledningen till det? Vi sitter ju själva i processer. Så att för våra barns skull så väljer vi att inte visa vilka vi är idag. Ja. Det är för att när vi jobbar med det här nu så kan vi kan inte gå ut offentligt med vilka vi är egentligen, så att säga. För att då hade vi ju, risken är att vi sätter våra barn i livsfara. Så. Har ni någon hotbild över er, eller är det på grund av de processer som ni sitter i också, eller är det båda delarna? Båda delarna är det tyvärr. Ja, jag förstår. Ja. Det här är någonting som jag har sett mycket innan. Så fort det handlar om en förening som jobbar med barn, så att skydda barn eller har någonting med det här att göra, så är det direkt en hotbild och en ganska allvarlig sådan mot personerna som jobbar med detta. Och bara det i sig gör mig rasande, alltså verkligen rasande, att det kan vara på det sättet. Det borde vara självklart för alla. Vad sägs om att vi börjar med att ni berättar lite kort om er förening och historien bakom den och hur allt det här startade? Vi har ju mycket erfarenhet själva och sett det här på väldigt nära håll. Och när vi insåg vidden av det här gigantiska samhällsproblemet vi har, så kände vi att vi måste agera. Vi måste försöka få svenska folket att förstå hur illa samhället behandlar alla barn. Så att vi kände att vi kan inte sitta med de här erfarenheterna och kunskapen vi har fått utan att försöka lära ut svenska folket då, hur det ser ut och hur illa och allvarligt det tyvärr ser ut. Mm. Precis. Så att därför så det som vi sysslar med mest nu är ju upplysning, om man säger. Vi vill ju öka kunskapen bland så många som möjligt, för att vi förutsätter ju att om alla hade vetat hur systemet verkligen fungerar, hur systemet behandlar barn, så hade alla ställt sig upp och sagt nej, vi kommer inte tillåta att det här fortgår. Så. Jag förstår. Det är ju två problem i det här som jag ser. Att det, för det första är ju de flesta inte i det här systemet och får aldrig erfara det här, de flesta människor. Det andra problemet är ju att en liten del av detta, det är ju faktiskt att det finns de som inte vill barn väl oavsett. Och det är någonting när vi utgår alltid från att ja, men alla vill ju väl, det bara ibland blir det bara dåligt. Och jag tror att det är en ganska farlig utgångspunkt att ha. Mm. Jag håller helt med dig där, för att det är ju det vi ser.
att alltså man behandlar alltså barn så pass illa, trots så mycket varningssignaler och trots domar, trots liksom fastställda brott mot barn, allvarliga brott mot barn, så ger man de här människorna ensamvårdnad eller ett stort, stort umgänge. Så att vi har ju också tolkat det så att vi kan inte dra någon annan slutsats än att man faktiskt vill barn illa. Det är väldigt svårt att komma fram till någon annan slutsats än den, tyvärr. Precis. För det antingen är det så, eller så är alla liksom hur korkade som helst. Man inte... Ja, men det... en tragisk blandning av inkompetens och bara ondska. Och det ni pratar om egentligen i grunden, det är myndigheter och rättssystemet som ni vänder er till när ni pratar om detta, och att det är just de här processerna som inte fungerar. Vi belyser ju då vårdnadstvister i första hand, när man väljer att separera och man inte är överens om vart barnen ska bo, så hamnar man ju ofta då i en vårdnadsprocess. Och då finns det vissa myndigheter då som håller i de här utredningarna, som ska bestämma vart barnen ska bo, och de ska alltså avgöra vad som är barnets bästa. Och här finns det ju en oerhörd inkompetens, ingen kunskap om barn. Man har människor på de här positionerna som inte har någon som helst utbildning som är relevant. Vilket gör att det får väldigt, väldigt allvarliga konsekvenser för barn. Barn dör, barn skadas och barn växer upp och blir trasiga vuxna på grund av den här oerhörda inkompetensen. Det är det vi belyser, för vi tänker att gemene man känner inte till det här. Sen får man sig en kalldusch då den dagen man hamnar i en vårdnadsprocess och man inser hur illa det verkligen är. En del sådana historier har jag hört från just, eftersom jag pratar mycket om de här sakerna, så får jag väldigt många mejl gällande just de här sakerna. Och då är det nästan alltid att mejlet börjar med att jag trodde verkligen att det inte var så illa, utan att det är bara några få där någonting har gått fel, men nu sitter jag här själv. Och att någonting kan fungera så otroligt, otroligt dåligt. En av de här sakerna som jag nämnde tidigt, att som jag verkligen får ont i magen av när jag ser på era sociala medier, det är just såna här fall där det är två separerade föräldrar. En förälder är uppenbart och bevisat våldsam, och barnet hamnar ändå på något sätt nästan alltid där. Det går inte att förklara för mig varför det är så. Det bara går inte. Och jag har också sett riktigt sjuka citat som ni har fått fram, som säger någonting i stil med att barnet behöver ha kontakt med en förälder för att föräldern inte tillräckligt, den bedöms som inte tillräckligt våldsam. Eller att mamman skulle ha hittat på. Oftast är det mamman, det är inte så i alla fall. Jag har några fall där det är helt tvärtom. Det är mamman som är riktigt destruktiv och våldsam. Men i de flesta fall så är det faktiskt åt andra hållet. Och de kommer ändå fram till alltid att barnet minsann måste ha kontakt med den här. Trots att barnet kräks, bajsa på sig, få utbrott, ångestanfall och verkligen inte vill till den andra föräldern. Och det här är, jag kan ligga och ha ångest över det här innan jag ska somna. Så ligger jag och har ångest över alla de här sakerna. De vanligaste typen av fall, vilka är det? Är det just sådana här där det är vårdnadstvister och den ena föräldern är en våldsam person? Eller hur ser det vanligaste fallet ut som ni jobbar med? Alltså det vanligaste fallet, om vi ska säga så här, av de tusentals vittnesmål som vi har mottagit och domar och familjerättsliga utredningar som vi har granskat, så är den gemensamma nämnaren att barn inte tas på allvar när de vittnar om våld och sexuella övergrepp inom familjen. Och det, ja. Alltså, och det är ju där, alltså det är det vi ska säga som är
hur ska vi säga, allt det här som du sa nu, Aida, om att barnen, hur barnen reagerar när de då tvingas till umgänge med en förälder som är så skadlig. Men det vi ser är ju också att det handlar inte bara om de här, så att säga, symptomen som barnen uppvisar, utan det är även när det är barn, alltså det, och det är också äldre barn, barn över 11 år som berättar om saker som de blir utsatta för av sin ena förälder. Men, men ändå så kommer familjerätten fram till slutsatsen att barnet har ju faktiskt rätt att träffa den föräldern ändå. Så att om och de kallar det rätt. De kallar det att barnet har rätt. Barnet har rätt. Men barnet har alltså, barnet har rätt att göra det, men barnet har inte rätt att välja bort det. Nej. Så då var det inte så mycket rätt som barnet har. Precis, och det är ju där vi ser att, ja, som du säger, man säger att det här är barnets rättighet. Det är inte förälderns rättighet, men du kan aldrig tvinga en förälder att umgås med sitt barn. Nej. Men vi tvingar barnen, oavsett hur många professionella som säger att det här är skadligt för barnet. Och det vi upplever också är att ju värre historien är, eller ju värre barnet beskriver sin situation, ju hårdare är rättssystemet mot den föräldern som försöker skydda. Så att ju allvarligare och vidrigare övergreppet barn berättar om, ju större är sannolikheten att barnet hamnar hos sin förövare. För där tar man för givet att barnet kan inte berätta såna här hemska saker. Den här personen är inte kapabel till att göra de här hemska sakerna. Utan det måste vara då i regel mamman som har hittat på det här. Eller fått barnet att tycka eller tro eller känna så här. Så att ju värre vittnesmålet från barnet är, ju större är sannolikheten att den hamnar hos sin förövare. Vilket är helt, helt förkastligt liksom, på alla sätt. Det är så att man verkligen undrar, liksom, vill de skada barn? Eller vad är agendan bakom det här? Ja. Och bakom detta, här är ett av de här begreppen som jag tänker att ni kan gå in och förklara. Men det här har också pratats mycket om på bland annat er kanal. Och jag har också sett på några andra kanaler man pratar om något som heter PAS-metoden. Parental Alienation Syndrome, och det sägs att man kommer fram till att det oftast är det som är problemet i grunden här. Vill ni berätta mer om den här metoden och vad det innebär? Ja, alltså det här Parental Alienation Syndrome, det är ju ett begrepp som har hittats på för att förklara varför ett barn väljer att ta avstånd från eller uppvisa rädsla för en av sina föräldrar. För att då påstår man att ett barn kan aldrig ta avstånd från sin förälder eller vara rädd för sin förälder på grund av att föräldern har utsatt barnet för våld eller olika typer av sexuella övergrepp. Utan ett barn kan bara uppvisa rädsla för en förälder och ta avstånd från den om det här barnet har blivit påverkat till att tycka illa om den föräldern. Så. Alltså det här låter som att det är den perfekta förklaringen som en pedofil kan komma på. Ja, och det är precis det är. För att det myntades av en pedofil i USA på 70-talet. Och han heter Richard Gardner. Och psykolog, och han ställde upp som expertvittne i vårdnadstvister för att rättssystemet skulle döma till pedofilers fördel. Så han var inblandad i olika processer i vilken sorts roll var han? Advokat? Han är som expertvittne. Expertvittne. För att han är psykolog och författare och
kunde mycket om det här syndromet. Nej, det är klart han kan mycket om det här, det hör jag. Ja, det var ju han som hade hittat på det här. Och det som är det värsta när man läser om den här mannen är ju att han var ju en förespråkare för pedofili. Han hade ju otroligt vidriga sätt att se på barn. Han tyckte att det var väl en rättighet att man kunde förgripa sig på ett barn. Det var ju inget barn som tog skada av det. Det var snarare skadligt att man som mamma då gjorde en stor grej av att en pappa förgrep sig på ett barn. Så resonerade han. Och det här har vi alltså implementerat i svenska rättssystemet. Mm. Det här är alltså något som används nu i svenska rättssystemet. Den här metoden som kommer från en pedofil. Ja. Mm. Och det här är varför barn tvingas umgås med våldsamma föräldrar. Ja. Sen så skriver man ju självklart inte det här i domar. Nej, man skriver ju inte PAS-teorin, utan man kallar det för ofta för umgängessabotage. Att mamman är olämplig för hon har ju levt under våldsamma situationer och så här. Mm. Så man bäddar in det här på lite olika sätt och använder sig av lite olika resonemang och så. Men det är det här man använder, och det är det här som genomsyrar nästan alla domar vi läser, nästan alla familjerättsutredningar vi tittar på. Så är det just den här PAS-teorin som genomsyrar hela det svenska rättssystemet. Just det. Man skriver ju ändå det här är ju skandal. Att ja, och man skriver ändå att när ett barn berättar om att den ena föräldern har utsatt en för våld och övergrepp, så är det sannolikt att det barnet har blivit påverkad av någon annan till att säga så. Och att även om föräldern då är dömd för det här brottet, så kan familjerätten resonera på det sättet att den skyddande föräldern borde ju inte skydda, om man säger, utan borde uppmuntra barnet till att få en positiv bild av den föräldern och förstå att den här skadliga föräldern är inte bara skadlig, utan det finns också en annan sida av den och liksom, ja, sådana resonemang. Då är det ju den andra föräldern som borde bli omyndigförklarad ifall man försöker övertyga ett barn om att umgås med någon som är våldsam. Så gör vi ju inte i, säg om man skulle göra samma sak i skolorna till exempel. Det vore ju katastrof. Nej, du borde umgås med dina mobbare, för de kan vara snälla också. De är ju inte bara mobbare. Nej, precis. Och det är exakt så man resonerar. Och i vanliga brottsmål så skulle man ju aldrig resonera så. Om en vanlig person ger sig på ett barn på gatan och blir dömd för det, då skulle ju ingen säga åt det här barnet att nej, men du måste umgås med din förövare. Men så fort det kommer till en förälder, då är det som att ingenting betyder någonting, utan då är det bara som förälder så får du göra vad du vill mot ditt barn och det får inga konsekvenser. Mm. Nej, vill du ha en relation med ditt barn, vill du ha ett umgänge med ditt barn, då får du det. Då ser ju rättssystemet till att du får det till varje pris. Så att hur vi kan säga att det inte är förälderns rätt till umgänge det handlar om, det förstår ju inte vi. För att det gör det ju, men de har ju bara omformulerat lagen väldigt många gånger. Så. Nej, och det förstår jag inte heller. För att samtidigt har jag också kontakt med en jättemånga föräldrar som inte får träffa sina barn för att de av någon anledning sitter i familjehem, fosterhem eller hos den andra föräldern, och de får inte rätt att träffa sina barn. Nej. På helt otroligt konstiga grunder. Det är så, alltså det är så till den grad att när någon berättar det här så tror man inte riktigt på det till en början, för det låter helt skevt, det låter inte sant. Mm. Så hur kommer det sig att här har vi ett helt gäng med föräldrar som inte får träffa sina barn längre och bara får ha övervakad kontakt, medan det samtidigt är så många fall där barn tvingas att umgås med våldsamma föräldrar. Hur funkar det här? Det funkar så att det finns ju anledningar till att
systemet kan säga att ja, men det är inte lämpligt att ditt barn har umgänge med dig. Men det som vi ser då och det som vi reagerar så starkt emot, det är ju att har du utsatt ditt barn för våld eller sexuella övergrepp, så är inte det en anledning till att ditt barn inte ska träffa dig. Mm. Men om du skyddar ditt barn, så då i väldigt många fall så får du inte träffa dina barn heller då. Mm. Vi känner ju till flera fall där pappan till exempel är dömd för våld mot barn, har till och med suttit i fängelse. När han kommer ut så vägrar barnen träffa honom. Han stämmer då mamman. Mamman blir anklagad för den här PAS-teorin. Och det slutar upp med då att pappan får ensam vårdnad, mamman får inte ens träffa sina barn. För hon anses så pass skadlig för sina barn så att inget umgänge får ske. Och anledningen till det är ju då att hon har då förmått sina barn att tycka illa om pappan. Och det ser man jätteallvarligt på. Det är betydligt värre än att förgripa sig på sitt barn eller att misshandla sitt barn. Vilket är helt skruvat. Ofta är då det här den mamman som barnen enbart har bott med, är väldigt trygga med. Den mamman som har flytt relationen, som har levt under skydd, som har gjort allt för att skydda sina barn. Men bara för att barnen då inte vill, för att de har blivit misshandlade, vilket inte är konstigt. Så ska systemet straffa återigen och lämna över vårdnaden. Så att många av de föräldrarna har inget umgänge alls. Nej. Vilket är helt, helt otroligt. Mm. Och det var ju som vi pratade om innan, Josefin, att systemet separerar barn ifrån föräldrar som är högst lämpliga. Mm. Men föräldrar som är högst olämpliga, där gör man ingenting, utan där får barnen vistas vind för våg ungefär. Så. Det är ju det här jag menar, det låter påhittat när man berättar detta. Och när jag har pratat om det här och lyft några av de här fallen som jag har lyft fram, för att jag har pratat med föräldrar, jag hör ju mig själv när jag berättar de här sakerna, det låter som att jag har hittat på det. Det låter påhittat, eller så låter det som att det har kommit en hysterisk kvinna och hittat på någonting för att skydda sig själv, och som att hon har hittat på det. Det låter helt otroligt, men det är så många gånger som jag har sett det här nu under så många år. Det går inte att blunda för det. Mm. Vill ni berätta lite hur ni jobbar för att få fram de här sakerna, för att avslöja det här? Vad går ert arbete ut på rent konkret? Vi får ju domar och underlag och så ifrån drabbade personer. Vi tittar på det, vi går igenom det och vi försöker belysa väldigt mycket av det som kommer in. Vi har haft flertal möten med olika politiker, andra organisationer. Vi försöker lyfta det här. Vi försöker få dem att vakna och inse hur allvarligt det här är. Ja, så vi försöker jobba i ganska bred front för att få till en förändring. Så vi tror ju på att det behövs gigantiska reformer för att det här ska bli rättssäkert helt enkelt. Och vilken typ av stöd och på vilket sätt kan ni hjälpa de föräldrar eller personer som kommer med sina domar till er, och när de kommer till er och säger hjälp mig, hur hjälper ni dem? Ja, vi önskar ju att vi hade kunnat leverera en lösning, gärna en quick fix eller åtminstone någonting, men så länge som systemet ser ut som det gör så kan vi ju egentligen inte råda någon som befinner sig i en sån här situation och hade behövt att skydda sina barn. När vi vet att om du som förälder skyddar dina barn så kan det vara så att barnen förlorar dig. Så att det vi kan göra, det är ju att vi kan råda föräldrar vidare till andra som de kan prata med eller
få mer stöd eller vi... Men och det som vi ser är ju att föräldrar är ju väldigt tacksamma över att kunna prata eller skriva med någon som förstår och som inte ifrågasätter. Och att de ser att genom att följa oss så kan de se att det finns många andra som befinner sig i den här situationen också. Och att de inte är ensamma, att det inte bara är deras barn, utan att det är som sagt ett rikstäckande systemfel. Mm. Så. Vi får ju väldigt, väldigt mycket fina liksom meddelanden att de är glada för att vi belyser det här. För att det är mycket skuld och skam som hamnar på en när man till exempel förlorar vårdnaden av sina barn. Och speciellt också när man har gjort allt för att skydda dem. Och när man har gjort alla rätt så att säga. Så att vi upplever ju att många blir väldigt glada för att de inte är ensamma helt enkelt. Och att det är någon som de kan vända sig till. Eftersom att du blir ju ofta misstrodd. Det är ju som du säger, man tror ju inte att det här är sant. Det trodde ju inte vi heller innan vi hamnade i den här situationen. Utan man tänker ju att de föräldrar som förlorar vårdnaden om sina barn, det är ju människor som har grava missbruksproblem eller är hemlösa eller sitter i fängelse. Men det kan ju liksom vara den mest kärleksfullaste mamman med ett jättestabilt liv som inte har en endaste fortkörning i sitt polisregister och som har gjort alla rätt. Den mamman kan sitta utan vårdnaden om sina barn och i värsta fall inte ens få träffa sitt barn. Så vi försöker ju helt enkelt bara vara en medmänniska. Vi har ju som mål att ha en form av stödtelefon, men det krävs ju både medel och lite mer resurser för det. Men det är ju vårt mål i framtiden att kunna ha mer som en stödtelefon dit man kan vända sig. Och sen då vill vi ju få ordning på systemet så att vi faktiskt kan leverera lösningar också. För det är ju lite svårt när hela systemet är så trasigt som det är idag. Ja, nej, men det går ju inte. Och som ni säger att man vill ju såklart råda de här föräldrarna till att ta dina barn och stick. Bara dra. Men med tanke på att man slåss mot precis hela systemet som jobbar på helt fel sida, så är det ju också, man kan inte bara råda någon till någonting som kan göra det värre. Men finns det sätt att spela med i detta för att, jag menar, det är damn if you do, damn if you don't. Men jag har också sett jättemånga som spelar med i hela, alltså följer med, gör precis allting. Alltså de flesta gör ju det. Men ändå har de inte fått se sina barn på flera år och sen så kommer det här riktiga parental alienation syndrome när barnen väl är hos fel förälder. Då händer det ju på riktigt. Och det är så många, det finns flera grupper på Facebook, men i synnerhet en där just sådana här som har förlorat vårdnaden om barnen. De berättar hur, efter flera år så säger de att barnet själv vill inte träffa dig längre. Och, alltså jag kan inte prata om det här med liksom stabil röst för att det är allting inom mig går sönder. Jag kan inte tänka mig den situationen. Och att man sen som förälder, man drivs ju till någon form av, man måste ju prata om det och berätta hur ingenting fungerar och då tror alla att du är galen. Det blir ju en nedåtgående spiral hela vägen. Jo, men det är ju inte bara föräldrar och ungdomar som vittnar om det här, utan det är ju även det yrkesverksamma, och Sverige får jättemycket kritik från FN för att vi inte följer barnkonventionen till exempel. Så att när vi liksom, och de riksdagspolitiker som vi har träffat under det senaste året säger ju också allihopa att de känner till det här problemet jätteväl. Och hur man då kan känna till det och så bara... Alltså det är ju svårt att låta bli att tänka att det är någon viss uträkning med detta. För som du säger, att sen
till slut så kanske barnen väljer då att inte träffa den föräldern som egentligen är den mest lämpliga. Mm. Och då har ju systemet verkligen lyckats så till det, för att då lyssnar ju systemet, då gör ju systemet som barnet säger. Då dömer rättssystemet till, alltså enligt barnets vilja, och lyssnar på vad barnet säger. Men det har ju varit en lång process innan där. När barnet har fått vänjas av och blivit uppskrämt under många, många år. Så det här är intressant att FN säger alltså själva att Sverige inte följer barnkonventionen. Mm. Det är ju helt otroligt. Ja. Och Sverige får ju kritik. Eller FN kommer ju med en rapport vart femte år. Och det har de gjort ända sedan vi antog barnkonventionen i Sverige. Och sen har vi ju även gjort den till svensk lag. Och där så får vi väldigt mycket kritik. Bland annat för att i rättsprocesser så lyckas vi inte med att skydda barn ifrån våld och sexuella övergrepp. Och det här ser de som jätteallvarligt. Men det sker ju ingen förändring. Och där kan vi ju säga liksom att det är ju inte som att den här FN-rapporten kommer i allas brevlåda. Utan nej. Om du vill läsa den så måste du veta först att den kommer. Och sen aktivt söka upp den själv. För att få reda på att aha, det är inte så fint som lagen kanske påstår att det är då. Varför är inte den utskriven i form av en broschyr och finns på varenda BVC och mödravårdscentral och vårdcentral över hela Sverige? Mm. Det är nästan som att någon inte vill att den ska vara där. Exakt. Precis. Mm. Och det är katastrof också att när man får kritik att man väljer att inte agera på det. Vi har ju liksom, det är inte bara den här regeringen utan det är ju förra regeringen också. Det här har ju pågått i många, många, många år. Mm. Så det finns ju ingen politiker som är bättre än den andra tyvärr. Utan de alla har ju aktivt valt att ignorera den här kritiken och aktivt valt att inte agera på det här. Trots att vi har barn som dör varje år, dör barn i följd av vårdnadstvister. Barn skadas, alltså mängder av barn tar livet av sig för att de tvingas växa upp i de här förhållanden. Och politikerna känner mycket väl till det här. De har suttit och gråtit när vi har suttit och pratat med dem och lovat oss att de ska förändra det här. Men ingenting händer. Och vi har flera andra föreningar. Det är många advokater, jurister, läkare, det finns ju mängder av yrkesverksamma, forskare, allt möjligt som lyfter och som skriker lika högt som vi om det här, men ingenting händer. Så att man undrar ju verkligen varför och hur man kan liksom sitta och blunda för det här. Mm. Vad tror ni att det beror på? Har ni någon tanke på varför det tar stopp och var? Ja. Alltså rent konkret då kan vi säga att familjerätten som gör vårdnadsutredningar har ju en stor del i detta rent praktiskt. Sen varför de gör de bedömningar och förslag till beslut som de gör. Det kan man ju bara, man kan bara spekulera om det. Men oavsett så ser vi, alltså vi ser det som en av våra främsta uppgifter. Att vi vill ju att just den, alltså det steget i processen ska ju verkligen förändras. Det är inte familjerätten som ska ansvara för de här vårdnadsutredningarna där man föreslår då för domstolen hur det ska se ut, hur barnets situation ska se ut angående vårdnad, boende och umgänge. Vilka typer av människor består familjerätten av? Är det experter, barnpsykologer? Vad är familjerätten för människor? Det är det man förväntar sig och det är det man hoppas på. Att det är en blandning av just barnpsykologer, läkare, kanske polis. Så, men tyvärr är det inte det, utan i bästa fall så är det ju en socionom. Men en socionom läser ju inte mer än 7 poäng om våld. Och så handlar det här
om barn. Så att man hamnar ju hos familjerätten som inte har någon som helst kunskap om barn. Eller barn som utsätts för våld eller övergrepp. Så att tyvärr så kan vi inte säga något annat än att det, ja, det är inkompetens på väldigt hög nivå. Vi hade behövt ett ställe dit barn kan komma och ta sig emot av barnpsykologer, läkare, polis, socialtjänst. Ja, allt möjligt. En blandande kompott där man samverkar och samarbetar för att få till ett så bra beslut som möjligt. Men här så sitter det personer helt utan den kompetensen och tar de här besluten. För de som inte förstår processen överhuvudtaget. Vill ni beskriva lite hur det funkar? Säg att en familj bryter upp för att en av föräldrarna är våldsam. Och sen så anmäler någon detta och så börjar allting här från början. Vad är det första som händer? Jag gissar att polis involveras ifall någonting har hänt, kanske en misshandel. Hur börjar det här och när kommer familjerätten in? Vad gör socialtjänsten? Vill ni beskriva liksom vilka steg det här tar för de som aldrig har varit med i en sån här rundtur innan? Om det är, alltså ofta är det en konkret händelse. Jag ska säga en konkret kanske våldshändelse som leder till ett uppbrott. Det är inte alltid det, men det kan vara det. Och då är det blir polis inkopplad. Och det kan ju också vara så att den ena föräldern och barnen kanske får skydd. Alltså de befinner sig på någon form av skyddat boende. Och där har vi polis och så har vi socialtjänsten inkopplad i där. Av någon så får den utsatta, den skyddande föräldern får ett råd att den ska ju ansöka om kanske ensamvårdnad i domstol eller att den våldsamma föräldern inte ska ha något umgänge. Och där så... Var kan det här rådet komma från? Är det från socialtjänsten då eller... Ja, socialtjänst eller polis. Eller båda. Beroende på. För att en polis kan också ge en rekommendation om att umgänget kanske ska vara övervakat. För av säkerhetsskäl då eller så. Och sen när en rättsprocess är inledd då. Då kopplas familjerätten in. För att då ska ju familjerätten göra en omfattande utredning som ska beskriva barnets situation och framtida behov och ge domstolen ett förslag till beslut hur det ska se ut för barnet framåt. Och sen så går domstolen igenom det här förslaget. Görs det någon ytterligare koll eller är det i princip då att familjerätten för domstolen, det är det enda underlag de har då, det som kommer från familjerätten? I många fall så är det det, men föräldrarna kan ju också själva välja att lämna in underlag till domstolen. Men i, vad sa vi, vad är det, kanske 98% av fallen, många, alltså nästan 100, så går ju domstolen på familjerättens förslag till beslut. Vi ska inte säga 100% för att ibland så dömer de tvärt emot. Men det är oftast så. Och den här utredningen då som familjerätten gör som ska liksom ligga till grund för hela barnets framtid. Ofta gör ju de den här utredningen på ett fåtal månader. Och det brukar innefatta ungefär 2 timmars samtal med respektive förälder. Så du har 2 timmar på dig och din man har 2 timmar på sig att prata med familjerätten. Och då får du lägga fram vad du vill och din man får lägga, eller din exman då får lägga fram vad han tycker. Och då kan man i princip liksom kasta hur mycket skit som helst på varandra. Och sen så avgör då familjerätten vem de tror på. Och ut efter den så skriver de hela utredningen. I bästa fall... Du menar att hela utredningen baseras på de här 4 timmarna? Ja. Men när pratar de med barnen?
Ja, i bästa fall så pratar de ju även med barnen och det brukar vara ungefär en kvart. Vi har sett där är fall där de kanske bara har 5 minuter samtal med barn. En kvart! Stora barn. Ja. Mm. Om det är duktiga utredare på familjerätten så kan det vara ungefär en halvtimme. Men sen kommer ju vi till det här stora problemet att det egentligen inte spelar någon roll vad barnet säger. För att familjerätten kommer ändå komma fram till det som de anser är bäst. Och det är ju sällan då att ta barnets ord på allvar. Mm. Okej, okay, för det som det hela handlar om är alltså på den här korta tiden där de sitter med respektive förälder. Allt det här handlar om vilken förälder som är bäst på att kommunicera. Exactly. För de har ju ingenting annat. De går ju inte igenom några andra saker. Är man en narcissist så är man fullständigt manipulativ. Exactly. Och kan också kommunicera på ett mycket bättre sätt. Och låta mer trovärdig än en uttröttad förälder som har. Wow, okej. Okay. Ja. Och det här är hela deras. De kallar det här för utredning. Ja. Det här är en fikapaus. Det är inte en utredning. Mm, exakt. Och sen är det också så att de här då, ibland är de två familjerättssekreterare. Ibland är det bara en som håller utredningen själv. Och där är fortfarande inga experter. Nej, det är inga experter. Och på sin höjd socionomer då. Och så jag tycker, vi reagerar ju också på att när det är en, det är bara en person som ansvarar för utredningen och skriver hela utredningen, så kan ju den skriva vad den vill. Det finns ju ingen... Ja. Som är där och kollar. Det ska vara någon chef som ska godkänna och så här. Men den som godkänner behöver ju inte nödvändigtvis ha pratat med någon. Nej. Utan de får papper till sig. Ja, men det här låter rimligt. Okej, skriv på. Precis. Och så får ju de som ansvarar för utredningen. De bestämmer vilka andra uppgifter som de vill inhämta. Så de bestämmer om de vill prata med polisen, med sjukvården, med skolan, med förskolan. De måste inte göra det. De bestämmer själva vilka andra personer de ska prata med. Och de har ingen skyldighet att prata med alla runt omkring, familjemedlemmar. Ja, för det är jättemånga. Jag har en handfull lärarinnor som har skrivit till mig och beskrivit situationer som de har sett där barn är på skolan eller förskolan. Där barnen har sagt att de inte vill. Och de har erbjudit sig att komma dit och prata om detta. Och förklara. De har förklarat för polis och de har förklarat för socialtanter och allt möjligt. Men deras bedömning räknas alltså inte in. Nej. Ifall de ens får prata med någon. Nej. Och sen, alltså när... Vi skiljer då på när socialtjänsten gör en utredning som kan komma fram till att barnet behöver en insats från socialtjänsten, då är de skyldiga att prata med skola och förskola till exempel. Men när familjerätten gör en sån här utredning som ska lämnas som ett underlag till domstol, då bestämmer de helt själva vilka de ska prata med, vilka uppgifter de ska ta in. Så och socialtjänsten är ändå en nivå under familjerätten. Eller fast familjerätten tillhör också socialtjänsten. Okej. Okay, men familjerätten anser sig vara lite finare för att de jobbar ju mot domstolen. Så att det är ju väldigt... Okej, okay, den specifik av... Ja, precis. En förgrening helt enkelt av hela. Ja, okej. Okay. Mm-hmm. Ja. Så att, och det som vi har både upplevt och vi har... pratat med många föräldrar som säger att i en sån här utredning, så om du som förälder på eget initiativ lämnar in underlag till de som är ansvariga för den här utredningen på familjerätten, så kan de bli ganska så arga och säga nej, det är inte du som ska komma in med underlag på eget bevåg, utan det är vi som vi ställer frågorna, det är inte du liksom som kom in med uppgifter. Och då så kan man ha hur mycket som helst. Du kan ha massor med orosanmälningar. Du kan ha liksom underlag från polisen. Alltså det kan vara hur mycket som helst och de är inte intresserade. Du kan ha blivit hotad på sms. Du kan ha mängder med inspelningar. Du kan till och med ha kort på barnets skador. Och har du kort, Gud förbjude, på barnets skador, då vänds det emot dig. För då kan de börja resonera så att nej, men du begår ett övergrepp på ditt barn som fort
hotar ditt barn. Det är ett övergrepp på ditt barn. Och att du har fått... Ja. Och så finner du dig i en penismätartävling med familjerätten. Ja. Det är exakt, alltså vad som händer. Exakt så. Exakt så. Precis så. Det var väldigt bra förklarat. Och Gud förbjuder att du spelar in ditt barn också. För det är samma sak där. Att du begår ett övergrepp på ditt barn om du spelar in. Om barnet gråter hysteriskt eller berättar vad som har hänt hos den andra föräldern. Då. Så att ju mer du försöker bevisa att barnet far illa, ju mer du försöker bevisa vart barnet är mest trygg, ju hårdare nedslagen blir du. Och det här är 9 fall av 10 på familjerätten. Sen så ska vi väl också trycka på det att det finns otroligt duktiga utredare på familjerätten. Ja. Men de är väldigt, väldigt få tyvärr. Alldeles för få. Och är det... Alltså nu, när man vet hur familjerätten arbetar. Jag förmodar att du som är utsatt inte kan komma dit och säga att jag vill prata med den här utredaren. Nej, givetvis inte. Så att ja, det, alltså vi anser ju, vi som jobbar med det här, att vi, det här är ju det mest rättsosäkra barnen har i Sverige. Det är mängder med barn som sitter och vittnar om att nej, men jag berättade det här och det här och det här för familjerätten. Men så har de inte skrivit det i sina utredningar, utan de har skrivit något helt annat. Det finns ju mängder med barn som blir liksom hånskrattade åt inne hos familjerätten. Och vad dumförklarade. Ja. Utan de kan liksom mötas av meningar som att ja, nej, men pappa menade nog inte att slå dig. Han skojade nog bara med dig. Det var nog inte så farligt. Det finns barn som har varit med om betydligt värre saker. Din pappa, han älskar ju dig. Så trycker man ner barns upplevelser och känslor och dumförklarar dem. Jag vet inte hur många sådana vittnesmål vi har fått. Och sen är det ju också så att även om Sverige har då godkänt barnkonventionen och till och med gjort det till svensk lag, så har vi ju inte ännu godkänt det tredje tilläggsprotokollet till barnkonventionen. Vilket gör... Ja, alltså det är ett protokoll som fastställer hur barn som får sina rättigheter kränkta ska kunna klaga på detta och få upprättelse, så att säga. Vi har inte godkänt det, så barn har ingenstans att vända sig om de får sina rättigheter kränkta. Det är inte godkänt, det, alltså, det ligger på bordet, det är något som... Alltså det finns ju att godkänna, så att säga. Vissa medlemsstater har godkänt det. Men hur länge har det här väntat på att... Hur länge har vi haft det här till för att godkänna? Jag kanske säger fel, men det är ju minst 5 år. Som det här. Herregud. Ja. Så vad händer då? Vad skulle göra skillnaden om vi hade det? Så nu kan ju inte ett barn som... får man hoppas klara sig igenom den här skiten och sen bara... alltså jag sa ju att jag inte ville bo hos den här föräldern och nu händer alla de här sakerna. Ja. De har ingenting att göra med det. Alltså de kan inte göra någonting sen. Nej. Vad skulle de få göra ifall vi hade godkänt den här tredje? Då skulle de kunna stämma, alltså vända sig till Europadomstolen och få sitt case prövat. Liksom, har de svenska myndigheterna och rättssystemet gjort rätt? Eller oj, inte? Vad många som skulle gå dit då. Oj, oj, oj. Ja, okay. Men då förstår jag fullkomligt varför det ligger där och kommer ligga där lika länge till. Ja, ja precis. Tyvärr är det så. Så att, alltså, barn har ju inga rättigheter i det här landet överhuvudtaget. Sen kan man ju säga att nej, men Sverige är så bra för vi har ju barnkonventionen och Sverige är ett av de bästa länderna för barn och det är så tryggt och så. Men det är precis ju... där människor är i sin hjärna. Och det är... Det där såg jag igenom med djuret för länge sedan. Och nu samma sak med barn nu. Att den här bilden och propagandan av att Sverige är det säkraste landet i hela världen. Och att vi har mest rättigheter och säkerhet och allting här. Inget av det stämmer. Men det är en seglivad myt som ligger kvar. Som jag vill visa. Jag vill dra ut folk ut i mörkret och visa verkligheten. Så det är exakt det som jag pratar om.
Men ja, den ligger ju där. Den här myten ligger ju som en kuliss för att alltså man ska vara mindre benägen att granska, tänker jag. Mm. Alltså jag är ganska säker på att det är så. För att när vi påstår att, och när vi visar då, vi har så fina lagar. Titta här, vi har, barnkonventionen är en svensk lag. Oj, då är det ju ingen som behöver gräva lite djupare. Mm. Men om, när vi gör det så ser vi att det brister på så många plan. Men ja. Jag funderar på anledningen till att sådana här saker sker och inte förändras. Det vanligaste som jag brukar ta till när jag letar efter information eller gräver i någonting är att alltid följa pengarna. Finns det någonting här som där man följer pengarna? Hur funkar familjerätten på det sättet? Har det med pengar att göra att barn blir placerade fel? Och hur de här bedömningarna görs och så vidare? Har ni någon tanke om det? Mm. Ja, vi har väl ganska mycket tankar om det. Men sen är det lite så här att det finns ju vissa handböcker. Det finns ett material som familjerätten följer. Personer som står bakom det materialet tjänar ju såklart pengar på det materialet. Och sen har ju vi också lite tankar om att tyvärr upplever ju vi det som att ja, man på något sätt vill att barn får illa. Och på det sättet så blir det också ett system som blir rullande, tragiskt nog. Man får ett folk som mår dåligt. Barn som växer upp och har psykisk ohälsa. Det blir ju ett väldigt destruktivt samhälle till slut. Så att, ja, sen kan man ju bara spekulera i vem eller vilka som tjänar på att det ser ut så. Men tyvärr så kan ju inte vi se någon annan agenda bakom det. Nej. Men vi, ja, jag håller med. Advokater, vi ser ju advokater till exempel. Som tjänar ju jättemycket på det här när de är ombud för föräldrar. Och det är ju oavsett vad utgången blir. Så tjänar ju advokater jättemycket. Advokaterna tjänar ju på att de här processerna ska fortsätta och fortsätta och fortsätta i all evighet. Där är ju någonting vi har. Och sen så har vi ju, som Josefin var inne på, det här kursmaterialet som används. Och vi kan ju, vi spårar ju det. Tillbaka till en domare som sitter och dömer i de här rättsprocesserna. De också tjänar pengar på att utbilda advokater och familjerätten och socialtjänsten och alla som jobbar med det här. Så, att, Så utbildningarna kommer från de här domarna. Och, alltså det är en sluten cirkel i princip, det du beskriver. Precis. Där de håller varandra om rygg. Ja. Ja, och det är ju till och med, alltså det är på lagförslag i alla fall, att det är bara just den här en enda aktör som ska få hålla i sådana här utbildningar. Bara en. Och den här, och de förespråkar FAS-teorin väldigt grovt, bland annat. Ja. Men jag tänker på de här vanliga anställda. Jag förstår alla de här som sitter högre upp och tjänar sina pengar och vill, som drivs av att samhället går ett visst håll. Givetvis traumatiserade barn växer upp till att bli svaga, labila, vuxna, mycket lättare att påverka. Exakt. Mer våldsamma, alla sådana här saker. Exakt. Med oläkta trauman och allting. Men jag tänker på de här som är mycket närmare. Mycket närmare fotarbetet så att säga. De som är i kontakt med familjerna och allting. Vad drivs de av? När de börjar med det här jobbet så tänker man sig att hit kommer de bästa människorna i hela världen som vill hjälpa barn. Det är väl det liksom. Åh, vilket ädelt arbete. De utbildar sig för att de verkligen vill hjälpa barn. Men det är ju de här på låg nivå där man kommer, som skrattar åt barn i förhör.
som dumförklarar dem och bortförklarar allting och allt sånt här. Vad är det för fel på dem, vill jag fråga? Vad händer här? Tjänar de pengar på det här? Är det jättefeta löner? Vad blir de belönade om de gör vissa bedömningar snarare än andra, som man gjorde under covid till exempel? Mm. Exakt. Alltså, vi har ju haft kontakt med väldigt många socialsekreterare, även folk som jobbar på familjerätten, och de säger upp sig. De som verkligen vill hjälpa barn, de säger upp sig. Många byter kommun flera gånger och märker väl att det inte blir någon större skillnad, och sen så säger de till slut upp sig. Många vittnar om att de får ju order ovanifrån. Att nej, i en vårdnadstvist så lyssnar man inte på barn. I en vårdnadstvist så handlar det om en konflikt. Man ska inte ta hänsyn till vad barn säger, utan det är en konflikt. Det känns som att de blir invaggade i någon slags liksom verklighet, och sen så följer de bara med. Och de som kan tänka själva, de säger upp sig. Det är väl lite så vi uppfattar det rent. Ja, de har en utritad karta som de måste följa helt enkelt. Ja. Mm. Ja, de har det. Och sen är det ju även så att äldre personal, alltså personal som har jobbat längre på plats, utbildar den nya personalen i ganska stor utsträckning. Vad har vi för rutiner här på vår arbetsplats? Liksom? Hur gör vi när vi får in de här ärendena? Så. Är det inte så sekter fungerar? Vad säger ni? Sekter. Är det inte så sekter fungerar? Exakt. Den proceduren ni beskriver, jag är ganska säker på att det är så sekter fungerar. Ja. Mm. Och vi har ju även pratat med de som går socionomprogrammet nu. Och vi hade en tjej som vi pratade med. Hon hade gått 1,5 år på socionomutbildningen. Och hon sa det är så obehagligt. För det är som att liksom man får lära sig en sak. Och i början så tycker man att nej, men vänta nu, det här låter ju helt galet. Mm. Men sen efter ett tag så börjar man tycka att det är normalt. Likaväl som att när du lever i en våldsam relation. Mm. Att till slut så normaliserar du våldet. Och hon beskrev det lite likadant, så hon hoppade faktiskt av efter 1,5 år för att hon kände att men gud, det här vill inte jag arbeta med. Sektor, okej, okay. Ja visst, ja, då börjar vi förstå det här ännu närmare. Men jag tänker nu förhoppningsvis när många människor hör detta, det som ni berättar, och människor som aldrig har varit i en sån här process själva eller varit i närheten av en sån här, jag vill ju säga till alla, bara men gå och gör någonting. Men vad kan man konkret göra? Vad jag känner själv nu är att jag vill ju starta ett krig med familjerätten. Det är vad jag känner att jag vill göra. Men vad kan man göra som är fredligt, där man kan hjälpa människor, där man ändå kan synliggöra detta? Hur hjälper man de här barnen, är ju min fråga i grunden. Ja, där kan vi väl bara prata av egen erfarenhet egentligen, och det är väl att försöka stärka barnet, att försöka liksom ge all den kärlek du bara kan till ditt barn när du väl har barnet. Trygga barnet i att man faktiskt kan berätta vad som händer, att man kan vända sig till någon i skolan, till kuratorn eller någon skolsköterska, vänner eller vänners föräldrar. Det som blir lite kontraproduktivt där är ju att barnet sällan får gehör, även fast barnet vänder sig till någon och är modig och så. Så att det blir väldigt svårt tyvärr hur man kan göra, men så som vi försöker tänka är ju att ge, bara överrösa barnet med kärlek när du väl är med ditt barn. Och sen gör ju vi allt vad vi bara kan för att försöka förändra det här systemet och försöka få bort familjerätten. Det är en jättesvår fråga. Men som vi brukar säga att civilkurage är jättebra om fler har. För att det krävs ju, alltså någonstans så är det ju så att vi gemene man i samhället tillåter att detta
fortgår. Alltså vi kanske inte vet själva. Ja. Alltså vad är det jag gör som bidrar till att det här fortsätter. Men vi kanske vet att, aha, men i den här situationen så hade jag önskat att jag inte var tyst. Då ska vi, om det uppstår en liknande situation igen, så ska vi ju då inte vara tysta. Utan någonting. Det är exakt sånt jag menar. Vanliga människor i sina vanliga liv. Precis innan vi gick in i det här samtalet så nämnde jag ett exempel. Och det exemplet, det var bara några år sedan. Det var väldigt i närtid när en pappa kastade ut sina små barn från en balkong. Det var fruktansvärt. Jag kommer inte ihåg om det var 2 eller 3 barn. Men jag minns att en av dem dog direkt. Den andra tror jag dog senare. Alltså, så otroligt, otroligt sorgligt. Och det som gjorde det hela ännu mer sorgligt, det var, jag följde det här ganska länge. Och där hade någon tidning pratat med grannar och de som bodde i närheten. Alla beskrev familjen som normala och snälla och allt sånt här. Förutom då att där hade 2 grannar tyckt att, ja, jag tyckte väl att det alltid var märkligt kring dem. För att det var ofta att barnen skrek och det var mycket skrik och det gräts ofta och allt sånt här. Hade den här personen tidigt ringt polisen och sagt att, varför skriker och gråter de här barnen hela tiden? Varför är det en man som alltid vrålar och det smäller från den här lägenheten och så vidare? Då hade de här barnen förmodligen varit vid livet idag. Exakt. Och det är sånt här som ofta många av de här fallen, Tintin till exempel, där var ju skolpersonal, de berättade hur det var. Det var många runt omkring honom som berättade hur det var. Hans mamma slogs desperat för att få hjälp. Den pojken kom aldrig tillbaka igen. För att i det första fallet, där fanns det människor som inte gjorde någonting. De gjorde verkligen ingenting runt omkring. Utan de... Och jag förstår inte. Jag är en sån människa. Jag måste göra någonting. Jag bryr mig inte om vad jag lägger mig i, vilken situation jag går in i. Jag kan inte gå och lägga mig om jag hör att ett barn skriker eller gråter under lång tid eller på ett onaturligt sätt eller vad det är, och så hör man någon vidrig man som smäller i väggar och allting. Jag kan ju inte gå och sova. Hur somnar du? Nej. Men det, så för mig är det här, vad kan människor göra? Ska de alltid anmäla? Ska de ringa? Vem bör de ringa? Ja, jag skulle vilja säga att det här att du inte kan gå och lägga dig och sova, Aida, när du hör sånt här, det är ju för att du har nolltolerans för våld mot barn. Noll. Ja, och det är ju det som vi alla i samhället behöver ha. Vi behöver ha nolltolerans för detta. Problemet är ju att många människor är för toleranta. De ser, men det här, det var bara lite så här, den tog lite hårt till barnet. Okej, nu är det någon som skriker på våningen ovanför. Men de tänker, det är nog inte så farligt. Ja, det ordnar sig. Men det gör inte det. Eller du vet inte om det gör det. Och, så att, ring polisen. Ring polisen. Ja, ring hellre en gång för mycket än en gång för lite, tänker jag. Och sen så det här också att många av de här narcissisterna och psykopaterna är otroligt trevliga, välklädda, har högt uppsatta tjänster. Så prata med barnen. Var inte rädd för att ställa barnet en direkt fråga. Hur du har det hemma eller så. För det upplever jag att folk kanske frågar pappan eller mamman, har ni det bra hemma och så. Och så får de ett svar som de tror att de vill höra. Liksom. Men så i själva verket så ser det inte ut så. Så prata med barnet. Var inte rädd. Och speciellt om du jobbar i skola, förskola, på fritidsaktiviteter eller så. Prata sjukvården. Får skolpersonal någon form? Finns det någonting i utbildningen som ger dem verktyg eller uppmanar till att fråga och identifiera barn som far illa i hemmet på något sätt? För många barn, de pratar ju inte om att de blir slagna hemma. Speciellt om det är små barn, de tror väl att det händer alla. Det är
normalt. Är det här någonting som skolpersonal får med sig? Hur frågar man, hur känner man igen och så vidare? Alltså, det vi vill säga är väl att skolpersonal skulle behöva få med sig väldigt mycket mer verktyg till att identifiera sånt här. För att det som idag så har ju skolpersonal har anmälningsplikt till exempel. Om du misstänker att ett barn far illa så ska du orosanmäla till socialtjänsten. Men frågan är ju hur du då identifierar detta. Men då så säger man ju liksom att du behöver absolut inte vara säker, utan har du minsta misstanke så ska du anmäla din oro. Liksom. Men jag har förstått, av de lärarna som jag har varit i kontakt med, så har ett par av dem har sagt att proceduren är väldigt tydlig för dem. De får inte gå till socialtjänsten själva, de måste lyfta det först till rektor eller till den som har ansvar. Och här har jag några som har sagt att de har gjort precis det, men att det har stängts ner redan där. Ja. Vad är det för någonting som blir jobbigt för en rektor? Vad är det de förlorar på att anmäla? Varför tar det stopp redan här? Det kan man ju verkligen undra. Och det är väldigt, väldigt vanligt. Det är det vi upplever också, att skola är tysta, förskola är tysta. De många fantastiska pedagoger finns det ju som vill anmäla och som ser. Men de blir stoppade när de kommer ett steg till. Det är en väldigt bra fråga. Vi önskar att vi hade svaret på den. Men det är ju en otroligt skrämmande utveckling i alla fall att det ser ut så. För att hur ska de här barnen bli hörda annars om inte skola eller förskola säger någonting? En kvinna berättade att hon var tvungen att sluta på den arbetsplatsen för att kunna anmäla det riktigt. Vad det blev av det sen vet jag inte. Men det var på den nivån att hon slutade sitt jobb för att det hon anmälde kring samma barn hela tiden gick aldrig vidare. Och det blev bara värre. Det är fruktansvärt när det ser ut så. Och många gånger så är det också det man förlitar sig på högre upp sen. Och speciellt om det då ligger en vårdnadstvist. Att finns det inga underlag från skola eller förskola så bryr man sig inte överhuvudtaget. Även om det finns underlag så bryr man sig inte överhuvudtaget. Men det är ju alltid en fördel om det finns någon form av liksom dokumentation på att det här barnet mår inte bra. Är det lagligt för, säg, pedagoger då, får de fotografera eller dokumentera skador eller någon form av misstankar? Vad finns det för, vad kan de göra mer än att anmäla, menar jag? Många dokumenterar ju och så, och sen så de kan ju. Vi känner ju till många fall där förskola har skrivit liksom dagböcker på hur barnet mår. Och speciellt om de är oroliga och har en oro i grunden. Men det är långt ifrån alla skolor eller förskolor som arbetar så. Fotografera vet jag faktiskt inte om de får, men de får ju definitivt dokumentera i alla fall. Men förskola och skola får ju definitivt. Alltså, om det finns ett samtycke från föräldrarna så får de ju fotografera barnen i verksamheten. Och det finns ju pedagoger som använder sig av detta. Och vi tycker att fler borde göra det. För att kunna... men om ett barn har ett blåmärke i ansiktet till exempel. Att man tar en bild på barnen när de gör ett projekt till exempel. Men där har smart. Du dokumenterat och det är datum och det är så. Det är smart, ja. Så där är ju någonting mer konkret. Finns det utbildningar till lärare eller yrkespersoner eller sådana här utbildningar som de givetvis inte får i skolorna eller så här i den officiella kanalen? Men finns det sådana här utbildningar där man kan identifiera sexuella övergrepp eller misshandel? Eller... Det finns ju så många sätt som människor skadar sina barn, till exempel genom varmt eller kallt vatten och sådana här saker. Där man kan uppmana
personal eller pedagoger att gå och göra de här utbildningarna själv då. Gå och informera dig själv, utbilda dig själv i detta eftersom du uppenbarligen inte får det via din utbildning. Exakt. Det finns ju många kurser och utbildningar. Det största problemet är ju att de inte är obligatoriska. Nej. Så att, ja. Det är ju jättebra. Fler borde gå så fort man ser att det kommer ett anslag om att nu ordnar kommunen det här eller vem det nu kan vara. Så att, ska man gå på den då. För att öka sin kunskap. Ja, för jag ser inte varför man inte skulle vilja. Nej. Varför skulle man inte vilja? Går det? Du är bland många barn. Och när vi vet den här statistiken av att ett av tre barn blir utsatta för sexuella övergrepp. Det är också en sån här siffra. Det låter som att jag hittar på det. Men det finns statistik, det finns bevis. Det är inte jag som har hittat på den vidriga siffran. När man vet det borde finnas såna här informationsblad i varenda förskola, i varenda skola. Varför vill man inte själv som lärare eller pedagog eller någon som jobbar med barn gå de här utbildningarna? För att 100% att du har minst 2-3 barn i din grupp som är utsatta på något sätt. Nej, och det borde ju vara, alltså, det här, apropå det här med civilkurage, väljer du att jobba med barn, då ska du ju välja hela paketet. Korrekt. Då ska du ju välja att vara uppmärksam, du ska välja att vilja stå upp för barn, du ska välja att ha civilkurage för barn. Annars så har du inte där att göra, tycker jag, då kan du jobba med något annat. Så att det borde ju vara en självklarhet, tycker jag. Och sen så tycker jag ju att titta på Dumpen, titta på deras arbete. Liksom, gör dig själv lite medveten om verkligheten. Och sen inte liksom, du kan inte vara feg om du jobbar med barn. Speciellt inte små barn som inte kan prata för sig själva. Utan man måste våga ta i det även om man tycker att det är jobbigt. Och inte skrämmas av att, nej men gud, den där föräldern som är så trevlig, det kan inte vara si eller så, utan man måste våga och framförallt då försöka prata med barnet. Ja. Det där är någonting som gör mig jättearg. Hur lättlurade människor är. Det räcker med fina kläder och ett leende och sen så tror du, nej men inte kan väl han? Nej, absolut inte. Inte väl hon sån. Och sen så har man bara... Så har man raderat all form av misstanke direkt. Men fakta bryr sig inte om dina känslor. Utan det är just det här jag menar, att varenda en som jobbar med barn borde leta sig till de här utbildningarna och kurserna. Men tyvärr är det ju så att, alltså, en faktor är ju precis som med, som man pratar mycket om, pedofiler till exempel, som söker sig till sådana här verksamheter där det finns barn. Att alla som jobbar i förskolor och skolor eller med barn inom sjukvård och så är ju inte, vill ju inte barns bästa. Utan de har kanske sökt sig dit för att de vill hjälpa till med att barn ska fara illa. Och därför så säger vi alla de här vidareutbildningarna och kurserna borde vara obligatoriska. För att Då säkerställer man i alla fall att de som verkligen vill barnen väl, de har kunskapen som krävs. Så att, ja. Ja, det är väl klart att de drar sig till sådana ställen. Vad ska de annars till ålderdomshem? Det är ju inte... Ja, var drar sig seriemördare? Det är inte ute i skogen ensamma, utan där det är mycket människor. Man dras dit baserat på vilket syfte man har. Men och det som vi ser också, den här problematiken som just vi belyser, det är ju då när en mamma förlorar vårdnaden om sitt barn på grund av att man har skyddat. Då kommer ju pappan där med barnet. Han har helt plötsligt all rätt att bestämma skola, allt sånt. Och mamman får oftast ingen insyn överhuvudtaget. Och så hamnar barnet i en skola där man då blundar för det faktum att barnet eventuellt far illa.
Eftersom att nej men gud, den här pappan har ju ensam vårdnad. Då måste det ju vara fel på mamman. Stackars det här barnet. Stackars den här pappan. Och så tar man för givet då att ser man att barnet far illa. Att barnet ofta har ont i magen, ont i huvudet, är trött. Så tar man ju för givet att det är mammans fel att barnet mår så här. Så då gör man ingen liksom orosanmälan eller så. För att man tänker att nej men nu mår ju barnet bra för den bor ju hos pappa. För att samhället har ju tagit vårdnaden ifrån mamman. Så att det måste ju vara mamman det är fel på. Och det, här och det är det här med att myndigheter är felfria. Ja, precis. Mm. Men samtidigt så ser vi ju hur den psykiska ohälsan bland barn ökar. Och kriminaliteten ökar och längre ner i åldrarna. Och vi kan se ett tydligt samband här. Så. Att man väljer att inte, alltså att man väljer liksom att, vad ska jag säga, blunda då. Bara för att ja, men nu har myndigheterna bestämt så. Då är det... Då har man ju verkligen tappat allt vad civilkurage heter. Ja, och som vi sa, att den här tilltron till myndigheter förstör så mycket. Det finns någon religiös... Det är som en religiös tilltro till myndigheter i Sverige. Jag ser faktiskt inte det i andra länder på samma sätt. I Sverige är det en... otrolig, det är verkligen en religiös tilltro till att myndigheter, de är uppbyggda på ett visst sätt. Och allting som heter expert har ju automatiskt rätt för att någon har satt expert före deras namn. Och så fort det är någon fancy utbildning eller någonting som, nej men titta, de har en riktig utbildning här och hur ska du möjligtvis kunna veta, du har inte gått samma utbildning, och säger tack och gud för det. För uppenbarligen är det ju hjärntvättsfabriker. Exakt. Hela skiten. Men det sättet som jag pratar på nu, det kommer ju inte hjälpa de som är helt övertygade om myndigheters förträfflighet kommer ju aldrig, de kommer aldrig tro på någonting när jag säger att det är så här det går till, och de är till för att hjärntvätta, de är till för att ta barn, de tjänar på det. Så man måste ju börja beskriva, precis som ni har gjort här, beskriva hela processen från början. Det här är vad som händer. Och fortfarande nu när ni beskriver det sakligt med fakta och baserat på alla de fall som ni ser, så är det fortfarande svårt att tro att, men hur är det? Du säger alltså att myndigheter tar barn från en fungerande förälder och ger den till en våldsam förälder. Det måste vara lögn. Ja, och sen är det också så att om det blir av med vårdnaden om ditt barn, barnet blir satt hos förövaren, hos den förälder som barnet är rädd för, är det så då att barnet vägrar ännu mer att vara där eller att barnet far ännu mer illa, då LVU-placerar man de här barnen istället för att erkänna sitt misstag och lämna tillbaka vårdnaden till den lyckliga, stabila det blir värre, Det blir värre, ja. Så det finns ju flera grader i helvetet här. Och det är det här som är, och det här faktiskt belyser ju många advokater, att det här är fullständigt förjävligt, att man gör så här. Att man hellre LVU-placerar ett barn, lämnar ett barn till en fosterfamilj istället för att lämna tillbaks till den som tog väl hand om barnet. Och detta är ju för att man vill inte erkänna att man gör fel. Man vill inte erkänna att oj, det här gjorde vi ett misstag. Vi skulle inte ha tagit vårdnaden ifrån den här mamman som försökte skydda. Och det här, tyvärr, är det här vanligt. Vad händer, hur väljs LVU-hem och vad händer där? Är det en familj som... Alltså, hur funkar, hur blir de här familjerna valda? Och, för det är inga positiva historier man hör om LVU-hem. Kan vem som helst bli det, eller? Nej, de ska ju vara så att säga granskade och godkända. Men, av samma familjerätt som inte gör några undersökningar korrekt. Av socialtjänsten i alla fall. Så det är ju samma myndighet i alla fall. Men ja, det finns ju väldigt, väldigt många historier där barn far väldigt, väldigt illa i fosterhem och i jourhem och så.
Sen så självklart finns det ju bra familjehem också, men det är ju samma sak där. Varför skulle ett barn som har det bra hos en av sina föräldrar vilja bo i ett familjehem? Bara för att samhället inte vågar erkänna att oj, här gjorde vi fel. Så att man skadar ju liksom det här barnet gång på gång på gång. Genom att först ta den ifrån den trygga punkten. Och sen lämna den till den som den är mest rädd för. Och sen ytterligare en vända bli av med sin kärleksfulla förälder. Så att det är verkligen att sparka på barn som redan ligger ner. Och det är också det som all forskning säger, att om du tar ett barn ifrån sin primära anknytningsperson så kommer det barnet lida men som det barnet kanske aldrig någonsin blir läkt ifrån, så att säga. All forskning säger det här, och PAS-teorin har ingen, alltså det finns inga vetenskapliga belägg som stödjer den. Ändå är det de resonemangen som vi använder oss av i systemet i Sverige. Finns det någonstans där riktiga barnpsykologer och alltså folk som faktiskt, av det som ni har berättat så hör jag ingenstans att det är någon som är utbildad på riktigt i barns välmående och som följer studier och allt det här. Var är barnpsykologerna? Är det någonting, jobbar de för sig själva eller blir de någonsin inblandade i detta och har de någonting att säga till om? Nej, alltså, ibland så tar man ju in då en barnpsykolog som expertvittne i till exempel en vårdnadstvist som får vittna då i domstol. Men tyvärr så domstolen har ju en förmåga att bortse från all form av bevisning, utan de tittar ju enbart på familjerättens utredning då. Så att vi anser ju att man borde ha speciella barndomstolar där det är då kanske barnpsykologer eller så som dömer i de här målen, och även då istället för familjerätten att det finns barnpsykologer eller läkare, poliser, ett samverkansnät som gör de här utredningarna. För skulle man säkerställa det här från grund till slut så skulle det ofta bli då bra beslut för barnet. Om man skulle följa barnkonventionen, om man skulle ha de här experterna som faktiskt vet vad de pratar om. Det du pratar om, är det barnahus? Ja, det finns det i andra länder, eller det finns ju här också vet jag, men det här, de används inte, eller när får man involvera dem? Hur funkar det? Ja, barnahus används ju för att utreda brott mot barn idag. Idag så kan du komma, som barn kan du komma till ett barnahus och bli förhörd av polis. Och där kan du också träffa barnpsykolog och läkare och socialtjänst på samma ställe. Och här har man formulerat det väldigt fint som att barn ska inte behövas liksom skickas runt till olika platser, utan ska kunna träffa alla som ska göra en bedömning så att säga kring det här barnets utsatthet på samma plats. Och vi hade ju velat se någonting liknande när det gäller beslut om vårdnad, boende, umgänge istället för den här familjerätten som kanske eller kanske inte eller oftast inte är kompetent nog. Så. Okej. Ja, och barnahus är ju som du säger, det är bara om det är något brott. Ja. Men i de här fallen som familjerätten tar hand om, det är ju inget brott ännu. Utan det är ju bara... Alltså ibland så är det ju att det pågår en brottsutredning parallellt. Men vi önskar ju att det... Alltså eftersom att de här besluten handlar ju egentligen inte om någon juridik så att säga, utan det är ju barns liv och barns vardag och barns framtid liksom som det handlar om. Det är ju inte egentligen, för det är ju det som är problemet, att det processas som ett tvistemål. Men det är ju inte två parter som bråkar om en sak eller ett kontrakt eller någonting, utan det handlar ju om ett barns liv. Så att det måste... Problemet är ju också att alltså, jag tror att det är 67% av alla vårdnadstvister så föreligger det ju
uppgifter om våld eller övergrepp. Så att i då 7 av 10 fall så är det ju, tycker vi då, en fråga egentligen för polis, för läkare, för barnpsykologer, eftersom att det här handlar om brott mot barn oftast då. Så att visst skulle det vara så att familjerätten hade hand om de vårdnadsmålen där det inte finns några uppgifter om våld, där det kanske är bara två föräldrar som då på riktigt har en konflikt, där kanske skulle se lite bättre ut då. Men så fort det kommer in uppgifter om våld och ett barn påtalar att den har blivit utsatt, det är då det här, den här snurran kommer igång, och det är det vi anser att familjerätten inte har kompetens nog för. Så där vore det mycket bättre då med ett liknande då som barnahus. Ja. Hur jag varenda gång jag håller på med det här kring barn, det tar verkligen all livsenergi ur mig. Jag fick ju slut, jag har fått minska ner allt det här som jag sett in mig i kring barn. Ett tag var jag väldigt inne på det här med bebisar och småbarn som inte ens kan prata. Och det lidandet som de blir utsatta för, det går inte att beskriva med ord hur vidrigt det är det som händer barn. Jag har läst om, jag följde ett fall där en liten flicka som är precis min, alltså en bebis, från det att hon var nyfödd till det att hon var 6 månader så hade hon misshandlats nästan dagligen, bedömde de. Och när räddningstjänsten kom, eller ambulansen kom, så var det, de kunde inte ens lägga flickan på en brits, utan hon höll på att dö hela tiden, så en sköterska fick sitta i framsätet med henne och hålla henne vid liv hela tiden. Nu nyligen var det en 9 månader bebis med 23 brutna ben. 23 frakturer, det kan vara samma ben. Ja. Sådana här saker hela tiden, och det bara sticker i mig. Så jag tänker, ni som gör det här som en förening och driver de här sakerna. Min puls är 120 när jag går och lägger mig. Jag har mätt, det här är inget jag hittar på. Jag mäter när jag går och lägger mig, eftersom jag har... jag har tagit jättemycket stryk på grund av de här sakerna, för att jag hjälper föräldrar, jag har ingen förening eller så, men jag hjälper dem kommunicera kring de här sakerna och formulera sig och läsa mycket om de här sakerna. Hur går det för er när ni ska lägga er på kvällen och sova? För att sömn och ro existerar inte när man sätter sig in i den här världen. Nej, jag vet inte hur många... Vi har ju gråtit, jag vet inte hur många timmar vi har gråtit totalt. Den ena utredningen är ju värre än den andra, och vi får ju in liksom allt från ljudinspelningar till filmer till... Så att vissa dagar så mår man ju fruktansvärt dåligt, men det man inte får glömma är att det är värst för de här barnen liksom. Och det är väl det som driver oss att fortsätta att försöka vända det här till någonting som där vi kan göra skillnad. Ja, som vi sa här om dagen, så har alltså vårt sömnbehov, det känns som att det inte är så stort längre. Nej. Utan liksom vi skulle, alltså det finns inte någonting som skulle kunna få oss att sluta och kämpa för att få till en förändring på riktigt. För att hur hade det sett ut? Vi hade ju inte bara kunnat lägga ner liksom, och tänka att nej, men nu ska vi försöka sova gott istället. Det hade ju aldrig liksom... Nu vill jag gå tillbaka till mitt liv när jag hade roligt. Nej. Ja. Nej, och sen så liksom vi känner väl också lite att vi har ett ansvar. Har man gått igenom någonting själv och har fått en viss kunskap och en viss erfarenhet, så kan jag tycka att då har man ett visst ansvar för sin medmänniska. Att försöka göra någonting åt när man ser att det brister så här oerhört. Jag vill i alla fall inte se fler barn som växer upp och blir trasiga. Jag vill se ett samhälle som har fungerande människor och lyckliga människor. Då måste vi göra allt vad vi kan och vad som står i vår makt för att det ska bli så. Hur kan man hjälpa er?
med det arbetet. För som sagt, jag har följt er under lång tid. Och det ni gör är otroligt viktigt. Och jag har sett hur människor får hjälp med kontakter. Ni har ett kontaktnät som ni har byggt upp med advokater och psykologer och andra sådana saker. Så det ni gör är, ifall det inte har framkommit här ännu, ett riktigt arbete som hjälper föräldrar och barn. Hur hjälper man er att kunna fortsätta göra det här? Ja, vi, det som hjälper oss allra mest är ju att man sprider ordet, så att säga. Alltså vi brukar ju säga, dela våra inlägg och sprid våra inlägg. Och, men också prata med alla människor runt omkring dig om att det faktiskt så här det ser ut. För att det är genom ökad kunskap som vi till slut når den förändringen vi vill se. Jag brukar göra det. Det brukar inte tas emot så bra när vi sitter på fest eller middag och alla andra pratar om vädret. Och så säger, visste du att ett av tre barn blir utsatta för sexuella övergrepp? Då brukar inte folk tycka det är roligt. Nej, det är hemskt tycker jag. Ja. Liksom att folk inte bryr sig mer. Exakt. Det är ett problem. Hur kan vi få er eller ge er möjligheten att skapa en stödtelefon? Vad behöver ni för resurser för det? Kan man hjälpa er ekonomiskt för att driva de här sakerna? Finns det fler sätt än att dela och prata om obekväma saker med folk? Vi har ju ett swishnummer har vi. Och sen så vi letar ju efter sponsorer, så om man känner till något företag eller så som vill sponsra oss så är man hemskt välkommen att höra av sig. För vi behöver ju all hjälp vi kan få. För det är vårt mål liksom. Vi kommer ju inte ge oss. Det är det sista vi kommer göra. Vi kommer ju inte sluta förrän det här blir en förändring på helt enkelt. Ja, fantastiskt. Vad skönt att höra. Vi behöver fler som ni. Vi behöver fler som gör det här viktiga arbetet för att barn har ingen röst. Små barn har bokstavligt talat ingen röst. De kan inte tala. Sen har vi de som är så små så att de kan inte uttrycka sig. Även om de kan tala så kan de inte tala för sig. De kan inte beskriva det riktigt. Och de som kan tala och beskriva det, de blir ju inte trodda. Så de är ju inte... De har inte en chans. De har förlorat redan vid startlinjen. Har ni någonting mer som ni vill dela som jag har kanske glömt att fråga om eller någonting viktigt som vi har glömt? Nej, men det är väl just det här. Liksom, var inte rädd. Var inte rädd för att du ska trampa någon på tårna. Utan tänk på det viktigaste och det är barnen. Barnen är ju vår framtid och det är barnen som behöver vara trygga och växa upp i bra miljöer. Det är bara då vi kan skapa ett bra samhälle. Politikerna fokuserar jättemycket på gängskjutningar och så. Men om man tittar på bakomliggande orsaker även där så är det ju missförhållanden i hemmet. Då är det otrygga barn. Ja, ja exakt. Så att vi skulle få ett mycket bättre och säkrare och tryggare och gladare samhälle om alla bara tog sitt ansvar och hade lite civilkurage och ställde sig upp för barnen helt enkelt. Så det är det vi önskar. Om vi började i rätt ände istället för att liksom syssla med problemlösning sen så ska vi börja arbeta med mer förebyggande åtgärder så att säga. Ja, först måste vi hinna i fatt. Ja. Det är svårt att jobba förebyggande när vi är så långt bakom. Ja, ja, och vad jag vill få fram till vuxna människor är att du är en vuxen. Även om du känner dig rädd, ta på dig dina big boy pants. För att det finns barn som är 10 gånger så rädda som du är, som är i situationen och inte sitter utanför och känner sig rädd. Så det här är liksom en så frustrerad del av mig att ingen bryr sig särskilt mycket om du är rädd. Du är vuxen, du kan försvara dig själv, du kan tala, du kan få kontakt med saker. Men det finns barn som inte kan det. Så koppla på ryggraden och sätt fart. Vi har ingenting att vänta på. Det här är, det går inte som ni nämnde där med gängkriminalitet. Du kan inte sitta hemma i trygghet och gnälla på att ungdomar blir
allt farligare i lägre ålder när vi ignorerar det faktum vad som gör dem våldsamma. Exakt. Det är otrygga barn, det är skadade barn som skapar de här problemen. Så du kan inte göra någonting och sen klaga på det du inte gjorde också. Exakt. Jag vill tacka så hemskt mycket för att ni tog er den här tiden att komma hit. Du som tittar eller lyssnar, jag ska dela alla länkar som behövs för att gå in och hjälpa till här. Antingen det med att dela eller få fakta som du kan dela vidare till folk som inte känner till det här. Eller swisha eller sponsra. Det var också det är ett jättebra sätt att hjälpa till. Jag har inga fler frågor. Jag ska äta en glass och återhämta mig en stund efter det här samtalet. För att varenda gång det har med barn att göra, jag blir så otroligt berörd. Och jag, när jag pratar om de här sakerna med andra människor, så blir jag berörd över att de inte blir lika berörda. Ni gör ett fantastiskt arbete, som sagt. Jag har följt er länge och jag ser vad ni gör. Ni är skitbra. Och jag är så glad att det finns någonstans folk kan vända sig. Tittar du eller lyssnar på det här och känner att du behöver hjälp eller att du är i en sån här situation och du behöver stöd, om det så bara är för att prata med någon som förstår, kontakta Anna Josefin, kontakta Vi som kämpar för våra barn. Alla uppgifter kommer finnas nedan, så snälla ta hjälp. Tack så jättemycket och jag hoppas att vi pratar igen i framtiden. Jag hoppas det med. Ja. Tack. Ha det fint allihop.